Hej och välkommen till Historia Nytt 1739. Idag ska vi få träffa Eva Ekeblad. Över till reporten Jensson. Ja, hej. Jag står utanför Vetenskapsakademin och väntar på Eva Ekeblad. Här kommer hon ju. Hej Eva, är det okej att ställa några frågor till dig? Ja, det ska väl gå bra. Bra. Hur känns det att vara ensam kvinna på Vetenskapsakademin? Ja, det känns lite tråkigt att vara ensam kvinna. Okej, är det sant att du aldrig gick på möte? Ja, det stämmer. Jag har hört att du gillar potatis. Ja, det stämmer. Man kan göra så mycket med potatisen. Va? Nej, den är bara värdelös. Nej, den är inte värdelös. Man kan göra brännvin, potatismjöl som man kan pudra sina peruker med. Så har du brännvin? Ja, brännvin. Det gör ju att man kan använda vanligt mjöl till att baka bröd av istället för att göra sprit av det. Okej, vi tackar Eva Ekeblad för frågorna. Ja, men vilka bra svar vi fick. Tack, reportern Jensson. Dagens historien är slut. Ta hand om er. Hej då!